Ja, jag heter Jeremy och jag jobbar som guide här på Fornsalen och jag bor i Visby. Vilka föremål på ett museum tycker du är mest värt att bevara i framtiden? Föremål som kan berätta om människors historia, tänker jag. Något som vi kan få reda på hur människor tänkte förr. Alltså, som arkeologer säger, artefakter som kan spegla det förflutna. Men också ja, sånt som är viktigt för mänskligheten helt enkelt. Vad vill du kunna göra på museum i framtiden? Ännu mer forskning kring mångkulturella, historiska företeelser. Men också ännu mer om att försöka återspegla människornas förflutna. Inte bara fastna vid årtal och så vidare, utan fokusera just på människorna. Och sen tänker jag också, just som jag studerar arkeologi också, så tänker jag mycket på det här med miljön. Är viktigt. Att fokusera mer på hur kan vi genom att studera forna tider, civilisationer till exempel, och lära oss av det som var bra och dåligt då för att göra det bättre i framtiden. Så miljö tror jag är en stor grej. Tack så jättemycket. Ja, tack.